Ja, Linnea, ett tufft träningspass är precis avklarat, hur var det? Det var superhärligt. Jag har full fart hela träningen och sen så avslutar vi med lite intervaller. Så det var riktigt kul. Ja, det såg riktigt tufft ut där ute. Ja, det var inte lätt. Du är tillbaka till AIK. Mm. Hur känns det? Hur roligt som helst. Superkul att vara tillbaka med gänget här inne och det är verkligen full fart och det är roligt med tjejerna. Vad gjorde att du valde att komma tillbaka till klubben? Jag har mycket historia i klubben från tidigare innan jag åkte över till USA. Och sen många tjejer som jag spelat med är fortfarande kvar, så att det är många band som binder mig tillbaka hit. Ett enkelt val med andra ord. Exakt, och sen är klubben superhärlig såklart. Du nämnde att du åkte till USA. Mm. Och om du ska jämföra, eller kan börja med att berätta lite kort där och tiden där, hur den var? Den var superhärlig, rolig men framförallt utmanande. Det är inte lätt att åka över till USA och vara långt ifrån familjen, men samtidigt så är det superhärligt att få en utbildning och spela hockey på superhög nivå samtidigt, så verkligen unikt. Om du ska jämföra hockey som spelas där jämfört med den som spelas i SDHL? Framförallt är det ju skillnad på rinkarna, så det är storleken på rinken som spelar stor skillnad. Hockeyn blir lite annorlunda, men jag tycker framförallt att jag har sett jättestor skillnad från när jag var här 4 år tillbaka och nu. Tempot har definitivt höjts upp. Och hur blir det för dig då när du måste bli van med de stora rinkarna igen? Vi får se. Än så länge så är det tufft med skridskoåkningen och ja, man får tänka lite annorlunda ute i sargerna, men än så länge funkar det bra. Vi får se. Vi har haft en match i benen mot SDE i söndag som slutade 8-0. Vad har du sett om den matchen? Jag tyckte det var superroligt att få spela match igen och verkligen pang på direkt. När vi kollar på vårt lag så tyckte jag att vi spelar bra. Vi har lite grejer att jobba på, framförallt i passningsspelet och hur vi rör oss på isen. Men jag tycker helt klart att vi gjorde en bra match och framförallt så såg vi till att sätta pucken i mål. Så det var roligt. Finns det verkligen saker att jobba på när man vinner med 8-0? Det tycker jag verkligen det är. Och vad lär man sig då när man spelar en träningsmatch kontra bara träning? Det är klart att man lär sig jättemycket om spelet. Framförallt ni som kommer att spela i en annan rink och nu som får komma ut på stora isen och spela. Och sen lära känna laget på en helt annan nivå än vad det är på träningarna. Vad ser du främst fram emot när säsongen drar igång? Ja, spela tillsammans med tjejerna och bara få roligt på isen och verkligen njuta av hockey.